Du backa undan för bilen under. Han suger han. Stäck er ifrån era jävla idioter! Håkan lugna ner den. Ah, det här kommer gå skit i rykt ju. Det är lugnt, vad fick du? 950 spänn. Inte mer. Nej. Tänk på att du har skivet. Jo. Kan säga här nu. Åh, jävla idioter. Det är inte motorvägen som är bra i alla fall här. Jag kommer inte i bilen i 200 knyck. Nej, vad jag sett. Nej, det är lugnt det. Det var ljudligt nöda var det. Ja, jag såg det ju. Du vet, precis här kan du köra upp fast från andra hållet. Kör igenom här. Den här byggnaden är här inne till vänster. Alltså, du ser dörrarna bakom oss, eller? Ja, jag vet inte. Jag har ingen aning om vad jag gör nu. Men vi får se här om någon lyckas hänga efter oss, jo. Men. Ja. Jag litar på dig. Vad säger du? Jag litar på dig. Ja. Här kör vi ut. Jävligt nöda med en liten huvudsträcka och vad det är, så är det. Tack och godnatt. Vad säger du? Du får lite huvudvärk nu, så är det tack och godnatt. Nu tänker vi ibland hur de kör. Ja, för fan. Men det kommer att lösa sig det här, ja. Det går, vi har bra fart här, ja. Bevisa nu att du är rikskriminell, va? Rikskriminell? Vad fan, jag låter alltid tärningarna besluta vad ska jag göra, ja. Jag vet inte fan vad jag håller på med här. Nej. Men vi ska säga nu, det löser sig nog på något sätt här. Men det löser sig, men här, jag ja, ja. Just det, nu ska vi säga här framme. Ska vi se om vi kan hitta på någon jävla... Kör runt i lite grändar och skit här. Ta lite jobbiga svängar för de idioterna. Just det. Det ja. Men det är en chans. Aj. Hoppas att de inte har tränat. Ah, satan, nu går så jävla trögt det. Det är ju en del av plöven. Ja. Du såg det blev spänning, va? Vad säger du? Skulle vi bara blåst ifrån om vi 300 knyck på någon jävla Kina-racer? Det är inte väl lika. Ja, gjort det. Händer det fan ingenting. Vad satan. Hur mycket fick du av idioterna? En tusenlapp. Ja, då fick vi nästan lika lite. Tusen spänn är ju tusen spänn. Ja, det är ju gott. Men jag tänkte att det skulle finnas lite mer, men de har väl inte kontanter nu. Ja, för mycket rån och skit. Ibland kan man hitta lite annat, typ ammunition eller liknande i skolan. Ja. Ah, satan. Ja, det där var den planen jag hade. Vad fan gör vi nu då? Nu kör förbi där vid motellet igen. Jaha. Byggnaden som jag snackade om där, va? Det finns en liten dörr där med staket runt om som du bara kan komma igenom med en hoj. Ja, jag fattar inte vilken det var. Det finns ju någon jävla till här borta vid torget, ju. Det finns det säkert. Nej. Det här som jag vill kolla snabbt upp på mobilen som jag har pekat ut. Ja, vänta lite. Jag har en annan här. Det var så jävla länge sedan jag höll på med sånt här, ju. Det är inget folk blir till spänning och så. Ja. Tänk på det jävla massa folk här nu, va? Ja, vad fan det är ju det. Där! Fan! Det gick då. Ja. Satan sitter som en limmad jävla potatis, ju. Vad snart när du vill komma in till bilen. Tror du? Skulle inte förvåna mig. Jag bara satan såg jag käften, ju. Fan, nu kommer jag igenom här, fan. Fick du dem i? Efter. Jag bara satan. Han krockade, ju. Över. Vad satan. Nu jävlar de helt lurade blir de. Satan vad lurade de blir där. Fan är det så jävla trög i backen här. Just alltså vi blir med dem. Ja. Gud, det går i slow motion med den här.
Just det, försök hänga efter här då. Just det. Ja, det gjorde jag. Ja, vi har tagit lite avstånd. Nej, vad satan jag med, det fattar direkt. Tur om i kapp. Satan dig! Det kan vara så jävla snabba bilar. Och där framme, där visar den. Ja, vänta lite först. Sen kan ta... De kanske kan inte klara det här då. Nu ska vi se, kan man ge dem här då? Nej, det gör man inte. Det gör man inte. Nu lever lite. Åh, vad fan, sluta, han kör så jävla nära! Vad satt det för jävla du? Börjar bli aggressiv nu! Fan, ska han köra... Aj. Just det! Alltså, jävla snabba det här då! Stäck härifrån! Utan med de här tvunna det blir. Just det. Fan vad lura det blir där. Var är ni inne? Utan dig bokat lite här när du kör. Nu då? Vi bok igen, kör upp igen, kör upp igen. Rätt fram genom betället. Jävla idioter! Ja, Lisa. Just det! Du är ner lite vänster och rakt fram igen. Den här fram är höger höger. Just det. Jag var med dem med. Ja, oh, så var det med det ja! Vilka jävla idioter! Vinkel som helst, så länge man vet vad man gör, så kvittar vilken hastighet man kör. Oh, ja, ja.